Karriären i Djurgården började när jag var 5-6 år. Vi fick några lappar till dagis om Djurgårdens hockeyskola och hoppade på där ute i Hagsätra. Så det var där det började. Sen var jag i Djurgården ända fram till jag var 18 år när jag flyttade vidare lite grann. Så började det. Jag kom tillbaka till Djurgården för att målet personligen var att hitta någon slags glöd med hockeyn igen. Efter några tuffa år sen jag kom hem från USA. Och jag tycker att jag hittade glöden, att det fanns ett häftigt mål att jobba mot, att ta upp Djurgården igen. Så jag är väldigt glad att jag inte la av innan jag kom till Djurgården där. För att den resan var riktigt häftig att få med och göra liksom. Så det är jag riktigt glad över. De starkaste minnena är både goda och dåliga liksom. Vi hade en ruggig press på oss första året. Alla trodde att Djurgården skulle gå upp direkt. Vi hade bra lag på pappret och samtidigt så var ju vi en riktig mums. Alltså, det var en jättegrej när Djurgården kom till de här småstäderna och alla lag gjorde sina livsmatcher. Så att det var en viktig läxa där första året att ingenting kommer att vara enkelt att gå tillbaka till SHL. Sen andra året, det var ju rätt tufft där i början va, och till slut så vi fortsätter jobba hårt tillsammans. Det är en riktigt bra grupp och som har kul tillsammans och jobba hårt liksom. Och till slut så lossnar och vi börjar vinna matcher, många på rad och sådär. Kom in i kvalserien och får en ganska tuff start, tar jag för mig. Men vi hade ju sagt redan från början att vi skulle fokusera på det datumet det nu var. Så att, jag tycker vi gjorde det på ett riktigt bra sätt. Gruppen jobbade precis efter det vi hade sagt och det gick vägen liksom och det var riktigt grymt. Ja, Malmö borta där när vi vinner i sadden så var en riktigt viktig vinst som vi märkte efterhand. Kom inte ihåg exakt hur målen gick till. Jag vet att ett var när jag spelade någon klapp-klapp med Hank och det andra är någon slagskottfint som lyckas smita in i bortre hörnet eller vad det var. Eller mellan benen kanske. Ja, det var inte så mycket mer att säga om det. Det här var ju att få den här möjligheten att bli avtackad på Hovet. Det är något som man har tänkt på när man sett andra få det liksom och att det där vore ju riktigt häftigt att få avsluta med. Det är en stor dag för mig, det är en stor dag för min familj. Det ska bli riktigt häftigt att få gå ner på isen och ta emot applåder förhoppningsvis. Nu har vi faktiskt tappat av Micke Holmqvist som både började och avslutade sin karriär i Djurgården. Att som en gång i tiden tränare för en ung och självsäker Micke, är det extra glädjande att stå här idag och se tillbaka på en fantastisk hockeykarriär. Efter att ha blivit svensk mästare och med en i fel klubb och dubbel finsk mästare fick Micke chansen att visa sin potential i NHL i klubbar som Anaheim och Chicago. Efter hemkomsten till Sverige så var det två sektorer för Micke. Den första slutade med SM-final mot år 71 och den andra fick han vara med och ta tillbaka vårt kära Djurgården till SHL. Förra säsongen blev den sista innan det var dags att hitta nya utmaningar i livet. Det är en stolthet du står här idag och tackar av Micke för hans insatser i Djurgårdens värld. En härlig spelare, en bra människa med ett stort
stort Djurgårdshjärta som vi alla djurgårdare önskar lycka till i framtiden. Jag ska representera våra stora djur och mätare som är Karlsson och Alexander Rantanen.